På Trafik Stockholm ser man att ännu en lastbil har fått stopp. Och den här gången är det soffan på Falk Vägassistans som får komma till undsättning. 2360, kom. Ja, lyssnar. Kumling, länken, riktning E4. Kom. Innan, eller rättare sagt efter avfarten Kista norrgående på E4, så har vi en lastbil i höger vägren. Är det något du kan åka och kolla på? Kom. Jag åker och vänder Hjälva Klota och på väg. Släpp om. Ja, jättebra. Tack för det, och slut. Ja, nu när det är stilla som en lastbil så tänker jag punktering, eller så tänker jag något annat problem med själva lastbilen. Sen ibland kan det visa sig att det finns en personbil inblandad också, så att vi får väl se när vi kommer fram. Och där står den. Lastbilen står på en av de mest trafikerade delarna av E4, och det medför alltid en stor risk att få stopp här. Ingen punktering i alla fall. Hello. Du är problem or? No problem. You must pause. No. Sorry, you can't pause here. You have to go. Alle. No. Sorry. Enligt vägarbetstidslagen får chaufförerna aldrig köra mer än 6 timmar i sträck. Sen måste de vila i minst en halvtimme. You know this is a E4 European road. You know you can't stay here. Yes, but still it's a big road. You know you can't stay here. It's a motorway. You know it. 2 minutes. 20. No, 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 no. You have to go. Sorry. Have a nice day. Han hade mat och sovklocka. Han tyckte han kunde stå här, för han tyckte inte han visste, för han är från Polen. Men jag tycker nog att han ska veta det, så att han får rulla vidare till någon annan ställe. Så vi lämnar när lastbilen har lämnat, vilket han gör nu. Ja, då är vi ett stycke långtradare kortare. Det var mat- och sovklockan. Man fick åka och göra det någon annanstans. Lös och ledig, släck om. Ja, men det är härligt. Bra jobbat. Det är lugnt.